Den här nya omtänksam serie från IKEA, det är inte bara för de äldre, det är för oss alla. När man blir äldre blir man kortare. Därför tycker drottning Silvia så mycket om just IKEAs nya produktserie som var på plats under kungaparets officiella besök i Japan. Möblerna har använts för att inreda visningslägenheten av drottning Silvias projekt Silviabo, där demenssjuka kan bo med en anhörig. Man kan sitta bra, man får stöd, det är högre sits och man kan lämna fåtöljen eller soffan på ett säkert sätt. Under veckan var det svenska kungaparet hembjudna till det japanska kejsarparet och det blev en hel kväll. Under middagen tog kejsarinnan upp och pratade om Silvia-hemmet, berättar drottningen. Då den åldrande befolkningen i Japan utgör ett problem var drottning Silvia stolt över att kunna berätta mer om Silvia-hemmet. De besökte båda två Silvia-hemmet för några år sedan. Och intresset är stort, så jag var väldigt glad och stolt att kunna berätta alla dessa steg vi har tagit. Dementia Forum till exempel här i Japan, det tyckte de var en utmärkt initiativ. Och det är ett stort problem också i Japan, inte bara i Sverige och i övriga världen, men särskilt i Japan. Så de var mycket glada och tacksamma för jag verkligen ser. Så jag var väldigt stolt att kunna berätta vad vi gör